rustaccess.inrymd i en metallkapsling. Och den här kan då monteras på din skena med hjälp av ett medföljande dinfäste, eller om du vill montera den på en montageplåt som medföljer två stycken fästvinklar. Den här accesspunkten har stöd för Wi-Fi 802.11b, GN och även AC. Och AC gör det möjligt att nå hastigheter upp till 867 megabit per sekund i teoretisk hastighet. Den här accesspunkten har också en gigabit Ethernet-port. I leveransen medföljer också två stycken antenner, dock inget nätaggregat. Där finns ingångar för två stycken nätaggregat på ovansidan med hjälp av en skruvklint, så installerar man dem enkelt. Och det finns dessutom en reléutgång som löser ut om någon av nätaggregaterna av någon anledning viker ner. Mer information om den här produkten hittar du på vår hemsida www.idup.com.